Jag hittar buss 22. Buss 22. Numero Dostos. Buss 22 ska gå här någonstans. Ja, nog där borta tror jag. Det visar sig att buss 22 är enda transportmedlet i hela Riga som det verkar som det går att köpa en biljett av chauffören. Den 22an nu också, den kostar ju 1,80 euro. Buss 22 drog iväg där nu. Frågade två äldre damer efter den gatan som är helt omöjlig för mig att uttala. Men jag har ju ändå tagit ett kort på den gatan. Och då pekar de att man ska gå ner här. Upp på andra sidan. Ner här är ju marknaderna. Det är Europas största inomhusmarknad. Nu på sommaren har de även utomhus då. Det blir ju ett besök sen. Men nu till hotellet, se om man kan checka in väskan i alla fall. Riga. Det ska nog vara busstationen här eller någonting i alla fall. Jag ser ju vad som händer på andra sidan när de kommer upp där. Det är lite olika service här. Biluthyrning, lotterier, teförsäljning, bakelser. Oj, det ser smarrigt ut. Piroger och grejer. Här får man nog ha lite koll vad man ska gå upp och så, men jag tror jag ska gå upp här borta. Förresten ska se sånt där stod den gatan. För jag känner ju ändå igen gatan. Här står ingenting. Nej, går upp längst bort här. Upp och sen rakt fram tror jag. Mycket på lediga lokaler. För den som är sugen ska vi se. Hitta någon gatnamn. Det känner jag inte igen. Nej, gå upp här. Welton Riga Hotel. Tror att mitt hotell ska ligga riktigt, riktigt nära. Måste jag ju koncentrera mig lite här nu. Vad är det för gata? Fel gata. Avalon Hotel ska det heta i alla fall. Där är ju taket på ett av de här Europas största inomhusmarknader. Och där borta är till. Jag tror det är 5 stycken sådana stora hangarer som är marknader. Vi går bortåt här, kika lite. Det var en av de minsta och sötaste kanske är att ta i, men skön karaktär på spårvagnen. Men här finns ju ingenting. Den. Det är väl snitt 60-tal eller någonting. Det funkar ju. Funkar ju hur bra som helst. Nu kommer jag yra bort mig här. Jag är helt 100 på det. Det var inte det hotellet som är här. Här står någonting hotell. Det är väl inte sån tur att Monte Hotel står det. Det står ju inget om Avalon Hotel i alla fall. Monte Cristo. Ja. Nu är det segt. Nu är det segt. Nu går upp hit upp då. Vi ser, nu är vi inne i Gamla stan i alla fall.
Så, men det är bara det att Gamla stan i Riga, den är väl som gånger Gamla stan i Stockholm gånger ett par nummer, va? Alltså det är ju kors och tvärs överallt. Och jag sätter på Google Map annars, så jag får en liten riktning. Eller fråga någon. Det är ju alltid roligt att fråga någon, tycker jag. Speciellt om man inte kan ryska, lettiska eller ryska. Ja, men många pratar ju ryska, men lettiska. Och de många, ska vi se här, Burger King, Welton Center Hotel. Rätt fin terrassvåning där uppe. Ja, jag blir nog att jag ska se bakom hörnet här. Om jag har sån tur att det kan stå Avalon Hotel någonstans här. Nej, det gör det inte. Jag kan yra bort till nästa vägkorsning här. Hur svårt ska det vara? Det skulle ligga på andra sidan. När jag tittade tidigare på kartan så låg det på andra sidan vägen om där bussen stannar. Och jag har sett 5-6 olika hotell utom det hotellet som jag är ute efter. Här är också en gata. Det är så mycket olika härliga ställen. Barer och restauranger och affärer. Jag får slå på Google Map här. Får vi se om det får någon ordning på detta. Annars kan jag yra lätt ett par timmar. Äntligen. Härlig dusch. Får se. Där ska vi ha i kortet. Får vi lite lys. Underbar dusch. Ja. Ah. Torkvärmare. Ja. Inget måste, men. Ta sig skorna lite. En 32-tummare. Någonting. Skrivbord. Nej. Där ska vi inte köpa någonting ur. Room with a view. Gamla stan. Helt okej. Helt okej. Det är ju ingen stor gata här utanför. Så här kommer det ju vara helt tyst. Det är ju bra. Ifall de öppnar. För jag har inte någon frukost i rummet. Så att... café, ifall det är öppet på morgonen. Man kan gå och checka lite, frulle. Det är väl en dubbelsäng, men ingen king size, men det spelar roll. Det är ju, här kommer man ju sova gott. Så där, av med ryggsäcken och ner på stan. Eller in till stan. Det är ju egentligen bara, man är ju i stan, men det är ju den gången bort här. Så är du inne i vimlet.